Sektledaren Jan Scheike kom tillbaka till farmen ikväll. Se nästa vecka storbonde. Och det blir jag. Inte så, Benny. Liksom, ta det här på allvar. Jag har för fan burit alla de här jävla stockarna själv nu och sågat. Jag mår skit. Det vet jag inte, men jag står faktiskt för vad jag säger. Och jag tänker vara kvar här bakom ryggen. Det gör jag väl för fan inte. Vi sitter tre stycken här. Ja, jag kan ta upp den här som helst, för i helvete. Så bra känner du mig. Förut, ja, för att det är nu jag sitter och pratar om. Och jag tänker faktiskt se till att vara kvar här jävligt länge. Och passar inte det, så får du väl för fan göra någonting åt det. För det är jävligt jobbigt att springa upp och rusa till toaletten och sen inte ens hinna dit. Det tycker jag är jätteobehagligt. Vad har du? Har du en cigarett? Det är kransen på dörren. Var inte alls illa. Nu röker de upp kransen på dörren också. Helt ärlig person. Jag heter Tola. Välkommen, Tola. Bättre kan vi. Det här är inget jävla dagis. Jag vill inte peka ut det. Nu är jag ju utpekad. Nej, det gör jag inte. Jag säger det liksom till alla till grupp. Ja, men det är inte aktuellt, så du kan skriva den lappen där. Fattar du trögt eller? Du, det går redan jävligt risigt till. Kom ihåg det nu, Frida. Vänta, jag pratar precis nu. Nej, det gör du inte. Då kan du lämna bordet nu. Det är ta din mat med dig och gå ut härifrån. Gärna. Gärna. Gärna, Sebastian. Och så tiger du. Och inget himlande med ögonen mer. För nu är det slut med det här. Precis när jag vill, och det ska du ha jävligt klart för. Jag vill inte se det här. Nej, jag vill inte se dig heller, för du är riktigt ful. Nu är det slut för dig på farmen. Jasså? Ja, det har du sagt ganska många gånger. Vi får se vad som händer. Vi får se vad som händer. Ja, imorgon ska vi se vad som händer. Det är snart slut för dig. Ja. Man kan faktiskt gå in i det här i en positiv attityd och inte skapa problem förrän de faktiskt dyker upp. Vi har döpt grisarna förresten, vi är grisansvariga. Eftersom de tydligen är androgyna, så gav vi dem namn efter androgyna popsångare. Så den största är döpt efter David Bowies Ziggy Stardust-figur. Den heter Ziggy. Den andra, var sjutton var det? Just det var Grace Jones. Bara Grace. Och så är den med lilla svarta fläcken är Brett. Efter Brett Anderson, sångare i Suede. Ska här vattnas. Ska du göra jordgubbar, Erik? Jajamans. Ja, då skriver du. Tackar, tackar. Om hur hårt det är och hur jävligt allt blir. Och smekmånader som är över och att ransoneringen måste börja. Och att nu är det kamp på liv och död och nu är det tävling och allt sånt där. Så ifall det är så det ska vara, så då är inte jag så jävla intresserad av det här längre. Sanningen är bara det man vill att den ska vara.